Hon hade igång eller? Jag ser ju inte, jag tar på mig alldeles för mycket mascara som vanligt. Mm, svenska folket. Nu är det upp till er. Och jag säger verkligen att det är upp till er. För nu är det dags att bli underhållna. Mm. Det säger jag, Mona Sahlin. Och det är det som jag vill förmedla. Så att nu är det upp till er att boka, att bli underhållna och få en show. Och vem vet, ni kanske behöver någon som håller ett litet tal. Mm, då kan jag komma. Jag tycker faktiskt att vi säger så.